Gustav Norlin, en poäng bättre än noll, men jag gissar när jag vill ha tre. Ja, det är sämre än tre och det tycker jag vi ska ha idag. Vad är det som inte riktigt funkar för den trots allt då? Nej, det är återigen med det sista. Vi måste få in bollen i mål. Jag tycker vi gör en helt okej insats. Halmstad skapar inte jättemycket på oss. Vi är fina i våra försvarsspel och sen som sagt så vi skapar ju 5, 6, 7 bra lägen. Och gör man det i fotboll så måste man göra minst ett mål och det är lyckas ut med idag. Det är en situation i slutet när du ramlar och fälls, skrik på straff. Vad säger du om den situationen själv? Nej, jag tycker det är straff, men jag vet inte. Det blir en 50-50-boll i straffområdet och jag är klart först på bollen och sen vet jag inte om man tar in mer när man stänger min väg. Kommer runt honom där så har vi ett skottläge i straffområdet. Jag tror är den på, i mittcirkeln så blåser den 910 på den. Av någon anledning så gör man inte den här. Vad sa domaren till dig? Nej, det känns som att försöka undvika henne. Sen var väl inte jag så konstruktiv i min kritik där. Jag har fått en ny startnummer med Jens. Hur har det varit de senaste veckorna? Nej, det har varit tufft. Vi har tränat på väldigt hårt. Och vi är absolut inte där vi vill vara än, men det här är ju ett steg på en lång resa och sen är det klart att vi vill ha med oss 3 poäng idag och det suger att säga här när vi återigen inte vinner och att det är ett fall framåt men ja, man ser det öppet som säger utan färgade ögon så tycker jag vi ser bättre ut idag än vad vi gjort tidigare det får vi ta med. Vi ligger på nedflyttningsplats nu, hur känner du och tänker kring det? Nej, det är klart att det är dåligt när man spelar i Göteborg, det är inte värdigt att ligga på nedflyttningsplats, men vi ska göra allt i våra makt för att ta oss upp och ta oss ännu högre upp. Tack.